Här startar inte nummer 8 Gigant Crown. Vi har 11 stycken ekipage bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V5-ans tredje avdelning. V4-1 snabb ut nummer 3 Ernst Hugo längre utifrån 7 Habby Star. Nummer 7 Habby Star har grepp på invändiga 3 Ernst Hugo som alltjämt försvarar ledningen när vi strax har mitt i den första kurvan. Det går undan där framme. Grepp i andra spår för 7 Habby Star. Invändigt försvarar sig nummer 3 Ernst Hugo. Och tar nummer 7 Habby Star över när vi går ur den första svängen följd av 3 Ernst Hugo. Vi kommer för 500 meter och passerar halvvarvet på 07,6. En tuff öppning. 7 Habby Star leder. 3 Ernst Hugo där bakom. Stor lucka till trean som är 6 Invisible Force på innen. Där utvändigt 12 Proud Victory Rose. Andra utvändigt långt ner i kön för favoriten 10 UPV Sund. Tredje utvändigt följer 2 Hispano. Fjärde utvändigt 9 Max Bob. Alla sist i andra spår 11 Sinsano och Akema. Galopper har varit för 4 Konda Lisa. Tittar vi längre ner på innen så har vi som 4 på innen nummer 5 Rudén Stellan och sist på innerspår 1 Mr. Morik. Men det är 7 Habby Star som leder där framme när vi kommer till 1000 meter. Vi varvar på 11,5. Nummer 7 Habby Star leder följd av 3 Ernst Hugo. Fortfarande mycket, mycket luft ner till trean som är 12 Proud Victory Rose som har vandrat där bakom först i andra spår. Nu attackerar också nummer 10 UPV Sund, favoriten som är framme som 4. Men det är 7 Habby Star som drar på där framme och nu ett par tre längder till 3 Ernst Hugo som 2. Då ringer klockan för nummer 7 Habby Star som har upploppet kvar. Bakifrån försöker favoriten 10 UPV Sund och han är framme som 3-4. 7 Habby Star leder med 150 meter kvar men nu kommer de bakifrån mitt i banan. Nummer 12 Proud Victory Rose längre ut 10 UPV Sund. 7 Habby Star men här kommer de och närmar sig hastigt den sista biten. 12 Proud Victory Rose. Resultat till lopp 6, V5-3, V4-1, Dalen och sin redesamatörserie omgång 4, breddlopp P22 lopp här segrade nummer 12, Brown, Victor, Rose och Christer Otterström. Då blev 10 UPV Sund, Håkan B. Johansson, 3 blev 7, Habby Star, David Persson. Ordningsföljd 12, 10, 7. Segrande Brown, Victor, Rose är uppfödd i Kanada, ägd av Victory Racing Stable. Tränad och körd av Christer Otterström. Vi hälsar hela kretsen kring Proud Victory Rose. Välkomna fram till prisutdelning. Varsågoda. Grattis.
grattis. Tackar, tackar. 7,50 på den här kanonen tänkte jag nog så gott sett. Ja, det är klart med det läget och 1640 meter och så vidare, det är klart att det såg inte så ljust ut på förhand. Men om vi backar bandet när den hästen började starta, så var det en ruggig snackis. Ja, det är ju en ruggig häst i grunden. Vi har haft en otrolig otur med honom. Han brallar till i hagen. Jag vet inte om det är femte eller sjätte gången som han har vrickats eller gjort något i hagen. Så att, han har en tendens att dra på sig olycksskador helt enkelt. Hur bra var han idag då? Ja, var han bra, men han var inte formtoppad egentligen idag. Jag hoppas på att köra amatör-SM med den här. Och, så att han ska gå ett lopp till och så hoppas att han ska vara i toppform till det. Berätta om din verksamhet. Ja, jag har ju ett amatörstall. Jag har en otroligt duktig kille som jag jobbar med som heter Maxim, som har kört Defis Victor i den största snackhästen jag har just nu. Fyra raka serier. Och han gör ett fantastiskt jobb i stallet. Vi funkar perfekt ihop. 10 hästar vi tränar. Hur roligt är det att köra lopp? Ja, det är ju alltid roligt. Det är underbart. Sen är det som jag säger, jag är lite stor. Alltså, det blir som att jag tränar tryckvagn för dem. Men, men de brukar ju vara desto piggare nästa gång. Och den här Defice Victory som tagit 4 raka segrar har ju en utstrålning som får en att ramla av stolen när man ser loppen. Vad siktar du med den hästen? Ja, det enda vettiga att sikta med honom är på derbyt. Han är med i premiechansen också, så att det är dubbla. Men det är klart att det är jättetuffa hästar att gå ut mot. Men nästa gång som vi går ut i V75 har vi tänkt på Mantorp över derbydistansen. Då får vi se om han räcker till med lite hårdare hästar. Stort grattis! Tackar, tackar! Christer Osterström säger det efter att ha vunnit amatörloppet Ladegårds Inredes amatörserie. Ladegårds Inrede är ju bussen som står på stallbacken. Här kan man köpa massa bra utrustning om man jobbar med hästar. Både ridhästar och travhästar finns det material till det här om man vill alltså nå till Ladegårds Inrede. Ladegårds Inredes amatörserie kommer nummer 12 fram. Victory Rose, tränaren körd av Christer Otterström.